از یک روز سر یک آدم یک سال تیر شد و او دیوانه خو نیست که دی یوروپا دی یوروپا مرا چی میده؟ مرا یوروپا چی داده؟ هیچ چیز نداده، هیچ چیز نمیخواه بازیا. اگر یوروپا مرا چیز میداد، من ایتالیا میرفتم، من اندیا میرفتم، من کدام دیگه کشور میرفتم. از دی زیاد چیز داده در زندگی کلان چیز برای ما آل فیلان که هستم تکلیفی اوهیت تکلیفی اصابی ما کتی اگر آدم رو برو گپ نمیتانم زده او انسان است من انسان هستم من نیستم انسان ولی یا نیسته ای نمی کنم ای کلان مشکل بس در افغانستان غیر دولت خود مردم افغانستان چی رقم رفتار میکرد باشم نیست خوبی آزار میداد آزار میده سکاره شما هم خبر خواهد داشته خواهد بودید کلشان نمیده کلشان نمیده گانه گان می پازاب میکنه یا کش میکنه ای چی هست آزار میده نمیخوایم با من خونه گرفتم شب کجا بریم رئیس پسرا داد که چی تو کنیم بچه شبان جمپر دیگر اگر باشه یک از جمپر چی گفت داری در خنواز چه جمپر چه جمپر جاکت داری جاکت جاکت بدان دوشه چی کنی چی نپشیده کلانه این یک اگر بیتی بچه شد بارا بابا این رو بطور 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 چی باشه که اگر باران که تر نشه یک نمیشه دلیلی خیمه زدن شما از اینجا چیست؟ دلیل از اعتراض شما چیست؟ اعتراض ما برای تصامیم نادرست مایگریشن است. در این اواخر خیلی بدرفتاری میکنند با افغان ها. منفی ها بهش ازاد شده، دیپورت اجباری شده. و می خاطر ما آمدیم تا اعتراض خود نشان بتیم اینجا. خیلی عالی. چون ما ایبای دیگه نداشتیم دیگه. ما که افغان صرف نمیتونیم. چون اکران مشکل خاص داریم اونجا. چیزی که من تصمیم گفتم اینجا بهتر اینجا بمریم یا از اینکه افغانستان بریم. از این خاطر گفتم اگه بیم اینجا خیمه بزنیم شاید کلانتا به داد من برسن. دیگه هم کار آسان نیست بسیار کار سخت است. میخوایم از آن در یوای خانه یا در چهار سویدن بزنیم خلاق کنیم مجبور است. از مجبوری است. اگه نمی کنم. اگه اجبار نمی رشه چه کار نمی کنیم. اگه مشکل نمی رشه در افغانستان. ما دیوانه خو نبودیم اینجا بریم خیمه بزنیم یا در خانه. Syftet med detta seminarium är att presentera ensamkommandes förbund och vad själva ensamkommande gör. Och det är en stor ära för oss att presentera ensamkommandes förbund framför er som sitter demokrati, medvetenhet och med mänsklighet i centrum. Ensamkommandes förbund är en är ett partipolitiskt och religiöst obundet som består av själva ensamkommande. Själva som består och drivs av själva ensamkommande som kommer ursprungligen från olika länder. Det finns ett flertal projekt och föreningar som vill prata och kämpa och vill representera ensamkommande. Men ofta saknas den ensamkommandes representanter. Eller ensamkommande är i minoritet i de projekt som ska vara av och för ensamkommande. För att starta en förening med målsättning att lyfta upp frågor som berör hazarerna i Afghanistan, Pakistan, Sverige och hela världen. Vi kände att det saknas en förening som tar upp våra frågor som vad vi vill och vilka kunskap vi har och vi kan dela med dem. Nu i Sverige, alla folk tänker att Sverige är bäst på att ta emot flyktingar. Men det är inte sant faktiskt. Det är helt annorlunda när man kommer och var i den här situationen. Som jag har varit och som alla mina kompisar har varit här. Sverige är faktiskt bäst på att importera. Och att de har två ansikten. På en sätt så säger de
att vi är bäst, eller att vi tar emot alla flyktingar och alla är välkomna här i Sverige. Och på andra sätt så skickas det varje dag massdeportationerna. Varje dag skickar det till Afghanistan, Somalia, Irak. Och ingen vet om det. Och det är därför tänkte jag så här. Jag ska dela med asylstafetten och alla ska dela med asylstafetten. För att gå och berätta och informera folk om det här. Avordningen, det vill säga den här listan av det som är med, ska vara med under dagen. Efter så har vi valberedningens förslag på ordförande och det och min. Så därför vill jag fråga oss mötet om vi kan välja och vinna Mahmoudi till ordförande. Ja! Någon däremot? Ja! Det är helt okej. Okej, jag vinner och min val. Tack så mycket. Thank you.